Hej, Micke här på M3. Idag befinner jag mig på en tomt där löven har börjat falla ganska ordentligt. Och då passar det ju utmärkt att testa en batteridriven lövblås. Det här är Husqvarnas 230 IB som jag precis har börjat köra här. Det kommer bli betydligt mer löv närmsta dagarna och veckorna, så att jag kommer kunna köra den här under ännu tuffare förhållanden. Men blöta löv på gräsmatta är ju inte lätt. Så att jag kör, får vi se hur det går. Ja, är det nog värd pengarna den här lövblåsen? Tveksamt om du inte har andra prylar i Husqvarnas batterisystem, lineup. Den kostar 2,5 utan batteri, 4290 med det här lite mindre batteriet, 4 ampere timmars varianten. Jag körde med ett lite större batteri nu. Och kör du i turboläget eller max effekt, då går batteri, ja, det tar mycket batteri. Så att beroende på hur stor tomt eller hur stor yta du har, så ja, du kanske klarar med det här lilla batteriet. Jag kommer inte göra det här. Men det är en väldigt gedigen lövblås. Det känns att det är kvalitet och effekten är riktigt bra. Jag har testat lite andra modeller. Ryobis variant, jag har testat de här billigare Biltema-modellerna. Jag har kört ett gäng olika sladdanslutna varianter och det här är faktiskt den som jag tycker gör ett bäst jobb med löv på gräsmatta i alla fall. Den låter inte jättemycket heller, vilket är ett plus. Så att ja, det är tummen upp för den här lövblåsen Husqvarna 230 IB. Om du har råd och tycker att det är värt att slippa kratta.